Eva Biodé RKP:stä, ole hyvä Eva. Dessa vänner, mina damer och herrar, hyvät naiset ja herrat. Ruotsalainen kansanpuolue haluaa yhtyä kätilöiden ääneen ja sanoa, että hallitus ei saa unohtaa naiset ja on kohdeltava naisia yhdenvertaisesti. I Svenska Folkpartiet är vi upprörda över regeringen har glömt bort kvinnorna som har låga löner som vi alla behöver i vårt dagliga liv, vare sig det på dagis eller när vi föder barn. Inga lösningar får tas bara på bekostnad av kvinnornas livskvalitet och arbete. Suomi on myös, Suomella on hyvät perinteet sopia asioista ja toivomme todellakin hartaasti, että myös työmarkkinaosapuolet työskentelevät sen puolesta, että voisi löytyä myöskin sellainen sopu, jossa otetaan huomioon Suomen huono taloustilanne ja jossa Suomi voi lähteä nousuun. Mutta myös niin, että naisten asema työmarkkinoilla tuetaan ja nostetaan. Min fråga till regeringen är därför att kan regeringen lova att ge en könskonsekvensbedömning så som vi har frågat i flera veckors tid och visa på vilka åtgärder den kan göra för att kompensera kvinnorna. Vi kvinnor är vana att vi får ta hand om de samhällsfunktioner som vi inte har råd med, vare det sig gäller att köpa barn eller åldringar. Vårt framtida samhälle kommer att behöva fler människor i vårdbranschen. Vi kan inte försämra villkoren nu. 15 sekunder. Kiitoksia. Tack så mycket.